folk, nu ska vi käka lite frukost. Det blir hamburgare idag. Jag hade inte sagt att jag brukar käka hamburgare till frukost varje dag, men ibland blir det faktiskt hamburgare till frukost. Så nu är klockan 8 minuter över 2. Idag ska jag komma tillbaka till gymmet. Jag har inte köpt på 2 veckor, så idag blir det första passet på 2 veckor. Jag ska gymma med Cornelis. Jag tror ni vet om det är, men om ni inte vet så kommer ni få se sen. Jag brukar gymma väldigt mycket man. Så jag ska då möta honom typ så här 20 minuter ganska precis. Jag måste käka upp den här burgarna och självklart ta mina vitaminer här. Ni ser dem också här kanske. Ja, men det är så här, det är magnesium och alla de där. Ja, ni vet om. Och det är det vi ska käka helt enkelt. Sen ska vi då gymma. Vi får se om vi får köpa gymmet, men det kommer fett nice i alla fall. Nu ska jag käka det här och jag måste skynda mig lite, så det är nice. Det är 3 kött och det är ostar på allting liksom. Ni kan den. Inte snål om osten. Bam, början är min kagge och jag ska träffa Cornelius om typ så här 10 minuter ganska exakt, eller typ 13 minuter. Jag ska byta om nu, så det blir fett nice. Och jag bara säger det, många kanske tycker typ så här att jag äter grisigt och så vidare, hamburgare. Men jag säger som legenden Joppe säger, burgare käkar man med kärlek. Det ska inte vara snyggt eller sånt där och käka en burgare. Man ska käka den med kärlek, och det gjorde jag. Exakt så jag gjorde. Skit i hur folk tycker och tänker om hur ni äter er hamburgare, hur ni ser ut och så vidare. För fan, desto grisigare desto bättre, tycker jag och Joppe. Just, jag har sett såhär fett många youtubers bara såhär klappar och knäpper med händerna och allt jävla möjligt. Så får de såhär ny outfit på sig liksom. Och jag börjar min gym outfit på mig nu. Och jag tänkte kolla om det funkar liksom. Så vi drar en, vad ska vi dra? Vill du ha en sån här? Damn, alright, jag har till och med borstat tänderna. Alltså det många brukar bara få en ny outfit, men jag har borstat tänderna också. Fan vad nice. Vi har allting på, bam bam bam. Och nu drar vi och hämtar Cornelius sen då på teamet och pumpar lite. Bam. Hej allihopa, välkomna till en ny vlogg. Nu ska jag och Samuel ta och gymma. Det här är viktigt, alltså. Innan man går in på gymmet, ni kan det, jag sa det i min förra video. Man måste så här bestämma sig vad man ska köra innan man går in på gymmet. Annars blir passet 50% sämre. Vad ska du köra? Det blir tutta för mig, bröst, som förra videon. För fan, jag körde bröst igår så det blir... En sak ska jag lära er, om man har varit sjuk i 1 eller 2 veckor och kommit tillbaka till gymmet, det första man kör är bröst, man kör inte ben liksom. Man kör rygg. Nej, jag kör ben. Nej. Eller bröst. Okej, vad ska du köra? Rygg. Okej, nice, men jag kör bröst. Nu vet vi vad vi ska köra, nu kan vi gå in på gymmet. Okej. Nice. Oh my god, what the fuck? Alltså det är sant, och är ni här? Tja, boys! Vilka killar! Ja, vi är med klar. Nej, vi är med klar. Förlorade idag eller igår? Idag. Nej, idag. Synd för igår. Då tycker vi alla tar... Bakis alltså. All right, folk, vi ska köra lite bröst. Vi ska börja med nu tar jag favorit att jag börjar med hantelpress. Ja, men vi börjar med hantelpress, det är bra. Fan, jag har inte köpt på skit länge, så nu måste jag köra en vikt som passar mig bra. Sänker dit, bam. Där är 12, va? Det där är det? Ja, något sånt. Ja. Ben, du är så jävla liten. Du är extremt liten. Alltså, riktigt. Min lur flög nu. Tjena. Fan, allt flög ju fan av på mig alltså. Hörlurarna, kepsen och mobilen. 2 sets har jag kört nu, tror jag. Nej, 3 har jag fan kört. Jag körde en till på samma vikt. 12 eller, nej 11 är det fan. Nu körde jag 16. Nu kör, alltså jag trappar upp lite. Ska man gå till typ 21 nu kanske? Jag känner ändå lite, jag känner fan mycket liksom såhär. Vi kör 21 år. Vi ser det går. Jag ska tjena. All right. Ja, men det känns lite alltså, det känns. Jag vet inte hur mycket vi höjer till, men vi får kolla hur mycket jag pallar. Jag har ju totalt 2-3 burgare i kaggen liksom, något sånt där. Vad kör vi? Basse, du sa 26 eller? Ja. Det är för dig, Basse. Tack bro. Ja, men det där funkar väl? Ja. Nice, då ska jag pumpa lite mer. Mm. För jag kör typ 21 set till på de här, 26, sänker till 21, pumpa lite där. Och sen flyger jag ner till det. Känns att jag köpte upp snedbänk och så får vi se vad som händer. Typ ett klassiskt Samuel bröstpass. Men det är bra, tumma upp på mig. Den här, jag får fortfarande på plats. Den gör så grej. Nu kör vi snedbänk, höjt en 2 step. Wow, vet du hur svag är det? Hur svag? Jävligt svag. Jag vet inte, men jag tror jag typ kör 21 då alltså. Oh, illa. Det är riktigt illa för mig alltså. Snyggt, bra. Och direkt när droppet kommer så är det så. Nice. Men vad mer ska du köra nu då? Jag kommer köra typ såhär 3 set till tror jag. Och sen, jag kör samma vikt en gång till, så sänker jag.
Typ kanske typ 18 eller 16. 18, 16 och kör typ så här, 2 set till där. Och sen kör typ cable flies. Alltså första passet där man har 7 kommer tillbaks. Det gäller bara typ så här, ta det ganska lugnt. Ja. Bara hitta. Kom tillbaka helt enkelt. Hitta kontakten. Ja, exakt. Så vi tar det lugnare idag än normalt. Så är det. Skönt att ta tillbaks. Hej. Nu ska vi köra cable flies. Fan vad nära du står med. Jag har bra pump, Känn. Åh jävlar. Ja. Funkar. Den är bra. Vid den där upptagen som vi kör den här. Den här är så här liten och dålig egentligen. Fan. Det är så här. Den är fett dålig. Pytteliten. Den suger egentligen. Men då vad ska jag köra för vikt här? Typ 13. Ja men kör 13. Ja det blir nog bra. Vi får börja med det här. Vi kör med det här. Kör med några sets här. Och sen ska vi köra. Jag kör ovanifrån och underifrån va? Ja. Yes, ja. Kör vi. Bam. Okej, den här vikten var ganska bra. Och jävlar typ tungt direkt alltså. Ja. Nej. Jo. Får gå fram lite. Fyra till. Fyra. En. Så. Ja men det funkar. Kör du 2 set till här. Och så kör du typ 3 underifrån också. Ja. Det är bra. Det är lagom. Det är bra. Okej, jag har kört 3 sets nu och underifrån. Jag har kört 1 underifrån också men det filmar inte. Så nu kör vi 1 underifrån. Så får det ser ut. Let's go. Det är bra jobbat. Den tar bra. Mm. Du gillar den här, eller hur? Älskar den. Den är fett bra. Jag gillar inte den så mycket förut faktiskt, men nu börjar fan... Om man väl hittar sig kontakten, det blir så här, man känner fett bra grejer mycket så här. Här, speciellt typ, utsidan. Fett skön övning. Vi kör ett till. Sen blir det typ mage kanske. Får vi se vad som händer. Yes. Dubbel upp. Vi har kört bröst. Jag har kört bröst i alla fall. Nu ska vi köra mage. Och vi kör den klassiska magrundan. Dock. Har vi lagt till en övning nu, jag har kört ett set av den. Cornelis visen, jag har kört... Det är den där borta, då man så här har... Ja, jag menar. Jaha, du kallar den för en viss men folk säger att det ser som man suger i när man säger det. Man bara... lallar. Jag vet inte, nej men jag har kört den typ en eller två gånger innan, så jag kan inte ens jättebra. Men jag lägger till den i magövningen idag, för den, jag kände fan, den är bra. Det är som du säger, man tar mycket här över. Den är fett bra. Den är fett bra, den övningen, så den borde ni faktiskt testa. Men vi kör den klassiska magrunden nu. Så vi börjar med det här nu när det är ändå ledigt. Hanging leg right eller någonting. Ja, någonting. Något sånt där shit. Jag tar av mig. All right. Här fan länge, jag tror att magen blev en månad. Alltså jag lovar, det var skitlänge sen. Boom. Det här är nog den bästa magrunden tror jag. Ja. Om du vill få abs, kör den här övningen om ni orkar. Kör den här 3-4 gånger i veckan. En månad kan jag garantera abs. Om ni inte är skitfeta. Men alltså om ni är så här skinny liksom typ. Fyra till, en, två. Ja, du. Mina fingrar, jag hängde med fingertopparna. Vänta, okej, två till då. Två, tre. Fyra. Oh. Oh. Okej, okay. Kom nu. Skynda. Den här övningen är väldigt bra för ditt V-shape. Du vill ha ett V-shape. Du vet det här då? Ja. Folk säger att man inte kan träna till det. Joppe säger att man inte kan det. John, ja. Fuck you. Det är mycket gener på, ja, ja. På V-shape. Men du kan träna till ett V-shape. Jag lovar dig. Den här övningen, den där övningen är för bra för det. Den här övningen är jävla bra för det också, för det här är väldigt mycket nedre här. Ni har sett den förut, jag med. Luta lite bakåt. Stanna lite och spänn magen som fan långsamt ner. Asbra. Så ja. Smäller upp en bicka så länge. Och vänster. Och dubbel. Snyggt. Wow. Bra. Det bränner som oh my god. Alltså det var länge sedan, innan jag var sjuk. Så var kanske typ 1-2 veckor sedan jag körde mage. Innan det också så var typ 3-4 veckor sedan jag körde mage. Mina abs blir så fucking dåliga. Men nu ska jag bara köra typ bara något pass. All right, nu. Om du känner så här, jag orkar inte gå till nästa övning direkt. Sitt inte och vila bara, kör den här. Kör lite emellan nu. Bara någonting med att det här är inte jobbigt alls. Men du håller fortfarande igång blodet. Cirkulationen. Och det här är lite mage.
Och det är asbra. Och bara köra lite mellan också. Men sen nu känner jag bara, nu kör jag. Då bara bam, cyklar lite. Ja. Cyklar och bara cyklar och cyklar. Fortsätt. Och till slut så är du framme vid Pong. Och kan äta dina sushi-bitar. Och din buffé. Jävla tjockis. Ja. Ja. Jag hade kunnat köra lite till, men jag känner så här. Vi måste visa den sista övningen. Magövningen nu. Nu kör någon där, men vi kan ta övningen som jag sa var väldigt bra som Cornelius visade mig nu. Här typ, okej. Det var ganska tungt, men kör 28. All right. Det du har på den här, man tar sån här, koballen eller vad fan det heter. Sitter på knä. Nu ser det som att man ska göra någonting som man inte ska göra egentligen då. Och det är bara att sätta den här, bam, här. Spänn magen hela tiden nu. Bam, bam. Exakt. Spänn magen hela tiden, han känner ingenting. Jobbigt. Nah, sådär. Jävla bra, man känner mycket. All right, nu har jag kört. De här 3-4 övningar kör du nu. Kör ni dem. 3 runder. Varannat gympass. 3-4 gånger i veckan. Jag kan garantera abs. Alltså helt ärligt. Ja, jag lovar det, om ni håller kosten rätt. Många frågar bara, som vi får abs, jag vill abs i sommaren. Gör det här, helt ärligt nu. Sen skriver ni till mig. När ni har abs och tacka mig. För det här, alltså tränar ni rätt, alltså kör det här. Och liksom så ni får bra kontakt och så vidare. Ni äter bra och liksom dricker inte så mycket alkohol varje helg liksom. Då kan jag garantera att ni kommer ha abs till sommaren minst. Ni kommer få det snart, jag lovar det. Så det var mina magtips, träningstips. Jag signar ut. Ah, tjena, ah, men nu ska vi ha lite käk. Välkomna till Samuel kök. King är du, king är jag, va? Eller är det? Nej. What the fuck? Dra åt helvete. Vänta. Man började slägga in så här ljudeffekter på när du slår mig. För det är så, det man hör. Ah! Han slog till mig här innan jag började filma precis. Gjorde så jävla ont. Alltså what the fuck? Välkomna till Samuels kök. Vi ska göra nuggets. Det har gått över en timme nu när jag gymmar. Eller efter jag gymmar. Och inom en timme så är det bra att få i sig någonting att käka. Dock tog jag jorden smör och kakor och bara trycka in i munnen. För att få lite protein och lite carbs allt möjligt. Men det vi tänkte jag nu är lite chicken nuggets. Där är min lunch. Klockan är 18 minuter över 18. Det ser ni där. Nu ska du filma det till där, men... I alla fall, ugnen är på och vi... Fy fan, är helt jävla konstiga. Men skitsamma. Men skit jag mat till mig då. Nej, vi vill inte ha mat. Nej. Jaha, här är ingen ny påse. Ja, men ta bara alla påsen till dig. Lite gettig. Men det här är min lunch. Jag ska äta en middag så här. Här har du liksom ris. Fy fan, vad kul kom. Och sen har du liksom 2 paket ris där. Titta liksom, det är nice. Wow. Det är dumma jävla till. Det är ost. Det är fucking ost. Nej, ja, men det är... Det här, oh, käften. Fucking jag ost. Jag vill säga nice grej, det kan jag sen. Smälter det på dem. Nej, men lägg lite så här. Det är alltid du håller på att äckla dig. Wow, all right. Så nu är mina nuggets klara, tror jag. Jag mikrade dem först i 2,5 minut. Och sen så har de varit i ugnen nu kanske typ så här 5-6 minuter eller mer. Typ 7-8 kanske minuter. Och det är ett lifehack ungefär. Och vi tar ut dem här. Ding, ding, dong. Nej, nej. Ah, yes, men vi tar ut de här nuggetsen här. Låter dem svana lite. Ni kanske undrar bara, Samuel, vad ska du ha nu till de här? För du hade ju inget... ris och grejen är så här. Jag hittade lite pasta här och jag vet inte, jag tror ni så här, den här är helt så stenhård. Den låg i frysen så här. Har ni någon gång försökt så här mikra pasta? Ni vet hur jobbigt det är. Det kan ta fett lång tid. Man mikrar några minuter, man kollar, man känner på den. Man tror bara, ah, de är klara, så börjar man käka och så är det massa på botten och så här, alltså, allt är bara konstigt och du vet så här, det är kallt, man måste hålla på och mikra och som fan och bla bla bla. Ett lifehack, ni kokar upp vatten. Sen när vatten börjar koka, då lägger ni ner pasta där. Och tro mig, ni kommer bara behöva, de kommer behöva vada i bara typ, knappt en minut alltså. Och sen är de helt klara. Det går mycket snabbare än att mikra, jag lovar det. Ni tjänar så mycket tid. Ja, det är fett bra. På med högsta värmen här så väntar vi. Så väntar vi tills nuggetsen har svarat lite, för nu är de, jag trollade i morse också. Klappen, klapp, klapp. Okej. Okay. Och det kommer stå nuggets här, det kommer stå pasta här och allt jävla möjligt. Vänta, chillar då. Okej. Okay. Ja. All right. Maten är på plats, allting är, det är nice, det är mysigt, det är nonsense. Fan vad gott det ska bli, jag har inte käkat någonting på så jävla länge. Fan, jag åt hamburgare till frukost, by the way. Nu ska vi käka och ha det good times. Oh shit, jävlar, vad fan är klockan ens?
Oh my god. Klockan är 8:45 nu och jag har käkat de där chicken nuggetsarna. Och sen efter det direkt så somnade jag i min säng och sov kanske en timme, ingen aning. Jag vaknade upp i alla fall och det var mat igen. Okej, det där var lunch jag förut, jag vet, helt sjukt egentligen. Så nu har jag pasta och lite, vad heter det, skinka eller kassler, vad heter det. Och någon sån här ostsås, fett gott egentligen. Och vi har ett glas mjölkvätska. Wow, jag åt precis mat. Och nu äter jag igen, vad gör jag? Och jag har bara sovit emellan. Alltså ni har inte missat någonting, jag lovar. Jag satt faktiskt och kollade runt lite på YouTube här. Och jag såg faktiskt att idag, just idag, är det exakt 5 år sedan jag startade min YouTube-kanal. Vilket är helt sjukt egentligen. För det är fan, i 5 år har jag gjort videos konstant. Jag tror inte det har varit mer än en och en halv vecka jag har haft som uppehåll. Och det har varit när jag var typ jättesjuk en gång, tror jag. Och sen var det en gång jag var utomlands, tror jag, och sådär. Och sen så är det, var det bara nu, för typ en vecka sedan, då var det typ bara 6 eller 7 dagar, tror jag. 7-8 dagar uppehåll. Men jag har legat med världens influensa och allting, jag har varit sjuk som fan. Så det gått. Men annars har jag gjort videos typ så här. Det har varit videos 2-3 gånger i veckan, i alla fall 2 gånger i veckan, minst en gång i veckan i alla fall. Konstant i 5 år, vilket är helt sjukt egentligen. Det är helt sinnes. Jag vet inte hur många videos jag tror över så här 500 videos, helt sinnes. Så jag bara tack så jättemycket för 5 år på YouTube. Det är helt galet och mer ska det bli. Just nu har vi 150 000 prenumeranter såg också. Vi är ganska precis 150 000, så kolla. Vi har 150 179 prenumeranter. Det är helt sinnes. Det är verkligen helt sjukt och det har gått väldigt snabbt. Senaste året, det är riktigt kul. Jag minns bara typ så här första året, jag tror jag fick typ så här 1000 nya prenumeranter. Även fast jag lade upp videos ganska ofta så här. Mitt content då var ju skit, jag vet. Men ändå så här, det är sjukt ändå. Det är fett sjukt. Ja, så jag vill bara tacka så mycket för 5 år på YouTube. Tack som fan till alla som har varit här. Jag vet att det är folk som har varit med från starten. Jag ser folk skriva det och jag vet att många skriver det som fast de typ så här bara subba för typ en timme som bara sa jag har kollat ända sedan 2013. Man bara, ah, tack, men så här, sen kan man så gå in på deras YouTube-kanal och stå det så här bara prenumerera för en timme sen typ. Man bara tja. Det är vissa som håller på och sådär. Men vissa namn på riktigt känner jag igen från typ såhär starten. Från när jag hade bara några såhär 100 prenumeranter. Det är helt sjukt. Och ni som fortfarande kollar och ni som har prenumererat sen dess. Det är helt otroligt. Big up och big shout till er. Och ni som börjar subba nu och har gjort det för några veckor sedan, en månad sedan, ett år sedan. Alltså stor, fortfarande till er också. Lika mycket big up till er. Det betyder verkligen fett mycket. I alla fall nu ska jag faktiskt käka min mat här. Och sen ska jag nog redigera vlogg. Eller ska jag kanske typ såhär streama, jag vet inte. Jag vill få upp videon imorgon så vi får se. Skitsamma, jag ska käka nu, kolla på någon nice video på YouTube. Och sen så bara får vi se vad som händer.